Välkommen till ny film. Hej. Det är dags igen. Ja, vi står kvar i Castro Verde som vi visade i förra filmen. Men vi är på väg. Vi är på väg att åka vidare nu. Ja. Det har blivit tisdag den 7 mars, tror jag. Redan. Det är det. Ja, vi hade väl egentligen tänkt åka vidare igår, men det var en regnvädersdag så vi bestämde oss för att sitta här och jobba lite. Nu har du fyllt vatten. Jajamän. Husbilen är snart klar. Ja. Ska vi åka bort och tömma. Åka upp och betala. Ja. Så drar vi vidare. Ja. Men först har vi en liten fråga till er. Någonting som ni kan få lov att fundera på tills filmen är slut. Och så kan ni skriva en liten kommentar om det. Just det. Nummer 1. Vi har fått lite kommentarer hela vintern här egentligen. Och nu kom det 2 stycken på förra filmen också. Om vi kan lägga ortsnamn och kartor och sånt i filmen. Var vi är någonstans. Ja. Ja. Både ortsnamn och ställplatsnamn och allt sånt där. Ja. Och vi har ju funderat lite på det hela vintern. Men vi har väl inte kommit till skott heller. Men vi har inte riktigt bestämt oss. Nej. 2 saker från vår sida. Det är ju att det blir mera jobb. Ja, det är det ena. Ja, det är kanske inte så mycket jobb. Men det är ett extra moment i alla fall. Ja. Och sen kommer det ju att ta tid i filmerna. Särskilt om vi ska lägga in en karta. Ett ortsnamn kan man lägga in uppe på vanliga filmen. Liksom. Men en karta det behöver ju ligga några sekunder i alla fall för att ni ska hinna se den. Ja. Hur lång ska en film vara tycker ni? Ja, precis. Ja. Vi har väl den uppfattningen 20 minuter plus lite till. Under 30 i alla fall. Ja, mellan 20 och 30 då. Det är väl där vi vill ligga. Är det bra? Ja, vi tycker ju en del av våra filmer kanske blir lite i längsta laget efter vår egen smak. Men en grej till, vi har ju hela vintern försökt vara ganska duktiga och komma ihåg det. Att skriva ortsnamn och vad ställplatserna heter i lite olika appar i videobeskrivningen. Och det kommer vi fortsätta med. Så den informationen finns ju alltid där, att man kan gå till videobeskrivningen. Det är ett väldigt bra tips för många saker som vi säger och gör i filmerna. Ja. Men skriv en kommentar. Ja. Hur långa tycker ni att filmerna ska vara? Tycker ni det är viktigt att kartor och ortsnamn syns i filmen? Eller går det bra att det finns i videobeskrivningen? Och när ni ändå håller på så får ni gärna kommentera vad ni vill se mer av eller vad ni vill se mindre av i våra filmer också. Ja. Sen är det inte säkert att vi kommer att ändra någonting, men det vore kul att veta. Ja. Tyck till. Tyck till. Ja. Nu har ni möjligheten. Ja. Nu har vi bett om det. Ja. Ja, men då gör vi sista här. Ja, nu kör vi vidare. Och så åker vi norrut. Ja. Jodå. Sakta men säkert. Ja. Ja, då har vi kommit fram till dagens mål. Det fanns gott om plats här, så nu håller vi på och försöker skaffa lite el åt oss. 16 ampere säkring. Vi är i Coruche. Lite öster om Lissabon kan man väl säga. Lite stor gratis ställplats med runt 100 platser. 16 ampere ström. Tömning och fyllning längst bort i hörnan bakom mig där någonstans. Vi ska gå och titta lite mera senare. Granne med Lidl och jättekort in till centrum som det ser ut. Så nu ska vi ta oss en liten komma fram fika. Kanske jobba lite. Sen stannar vi nog här ett par dagar så vi ska hinna se stan och visa er den också. Nu har vi sovit en god nattsömn här i Coruche. Vi har märkt dock att vi kanske har valt den bråkigaste hörnan på den här ställplatsen. Som ni ser så har vi sopsorteringen här bakom. Det är inte tyst när någon går och slänger glas. Och busstationen ligger här bakom också. Det var väl ganska lugnt med bussar mellan 10 igår och 8 på morgonen idag. Så det har inte varit någon större fara det heller. Men tycker ni om att ha tyst så kanske ni ska välja en annan plats här på ställplatsen. Vi får se när vi kommer tillbaka från promenaden som vi är på väg ut på nu. Om vi flyttar oss. Vi ska i alla fall köra upp på klossarna för vi kommer på att det lutar lite för mycket till ena sidan. Jag tror inte jag berättade det, men vi försökte oss upp på den här ställplatsen precis innan nyår där. Ja. När vi lämnade Ericeira och till slut hamnade på Marcadia. Men det var den här ställplatsen som var stängd då.
Och floden som går här heter Soraya, ser det ut som på kartan. Det kan vara en trevlig promenad här längs med floden, så vi tänkte gå en liten bit här. Vi går inte in till det som vi tror är det riktiga centrumet idag, i och med att jag fick en klipptid nu så blir det lite för kort tid för det. Men vi har kollat runt lite i området här närmast ställplatsen, var inne i en Kina-butik och lite sådär. Och här hittar vi en skylt med vandringsleder som går här i Kouroush. En som heter The Stork's Route, storkens rutt, och en som heter häst- och ugglerutten. Den kan man även cykla. Båda två verkar gå ganska nära floden här och ut på landet. De är 8-10 kilometer långa. Båda är runder då. Kanske någonting att tänka på till nästa gång. Den här gången blir det inte aktuellt med någon vandring, men sånt där tycker vi om att ha span på. Här borta ligger det en tjurfäktningsarena. Inte riktigt en sport som vi skulle gå och titta på, tror jag, men jag har aldrig sett en tjurfäktningsarena tidigare, så det var kul att se en. God morgon, ny dag här i Kouroush. Det blev en liten amputerad promenad igår. Det blåste fruktansvärt mycket och vi gick förbi en frisörsalong precis här borta. Så jag fick en tid och då slutade det med att vi tog en liten runda bara och gick hem och fikade. Tog lite lätt lunch innan det var dags för klippningen. Och sen började det regna, så då var det inget mer igår. Men det är ungefär 1,5 kilometer att gå till själva centrumet, om jag tolkade rätt. Så det tänkte vi ta idag istället. Vi hade ju egentligen av olika anledningar tänkt stå här tills på måndag. Men nu på förmiddagen när vi satt här och jobbade så såg vi att det var någon som gick runt och skrev upp bilnummer och grejer. Så då frågade vi vad som gällde här och han sa att det är max 72 timmar. Så det innebär att vi måste åka vidare imorgon. Så då gör vi det. Vi pressar inte på reglerna eller utmanar dem. Det verkar finnas en yta, jag vet inte om ni ser den här, men utanför lilla muren där verkar det finnas en liten ängsyta också som folk står på och drar in sladdarna hit faktiskt. Det ser ut som att de rymmer dit, de som har blivit jagade idag. Så, ja. Alltså är läget i alla fall. Sen är det många som har frågat oss om vädret. Så jag tänkte fråga våran meteorolog slash väderexpert här. Hur är det med vädret här i Portugal? Jo, ett högtryck rör sig... Jo då, lite grann om vädret då. Det har ju senaste veckorna slagit om, kan vi säga. Från att vi har haft kalla nätter rätt länge nu. Lite surt så här, men nu har det slagit om. Så nu har vi fått betydligt varmare. Nu är det, om man tittar idag då, så ligger temperaturen runt 20-22 grader. Och på natten mellan 15-16 grader. Och så ser det ut nu om vi tittar på närmaste 10 dagarna framåt, så ligger det mellan 20-22 på dagarna och 15 på nätterna. Så att vi ska ju dra oss ut mot kusten och där är det lite svalare, men inte mycket, men lite. Ja, så är läget. Så det är varmt nu. Och nu på väg ut på promenaden så hittar vi en skylt som vi inte har lagt märke till tidigare. Där står det faktiskt att man får max stå i 72 timmar och det är bara plats med 40 husbilar här.
Det har nog inte varit flera när vi har varit här, men det har ju varit väldigt glest så att ja, jag vet inte riktigt hur de tänker kontrollera vem som var sist här om de ska börja jaga nummer 41, men ja, så står det i alla fall. Och ja, vi har ju redan sett att de har varit här och kontrollerat, så att de verkar ju försöka hålla koll på det i alla fall. Sen är det så att det här är marknadsplats, så det verkar vara marknad sista helgen i varje månad eller något ungefär. Och det var det vi råkade ut för när vi var här precis vid nyår där. Precis före nyår försökte vi att få plats här, men då var det stängt. Ja. Men vi såg massa bilar här. Men de stod nog där bakom har vi insett nu, ute på ängen. Så det går nog att stå där. Ja. Sen kan man ju vara ful och dra in sin sladd så som folk har gjort. Ja, det finns många sätt att lösa det på. Ja. Det var fina trappor här så vi behövde ju gå upp en också då tydligen. Eller vi ville det. Kyrktorn. Ställplatsen långt där borta. Det ser ni inte. Lite andfådd, men det fläktar i alla fall här uppe i värmen så det var skönt. Ska vi fortsätta så kommer vi till en annan trappa som vi ska ta ner igen. Ja, ännu lite högre upp här ser vi tjurfäktningsarenan som vi var till igår. Floden här nere. Det har gått upp för ett par trappor så blir det äntligen dags att gå ner. Tänker vi gå ner till floden som ni kanske kan ana där nere innan åkern börjar. Så ska vi ta promenaden längs den tillbaka till ställplatsen. Vi ser om det kan bli någon vätskepaus längs vägen också. Jag ser inte riktigt vad det ska föreställa, men lite coolt i alla fall med dessa målade trapporna. Den tredje som vi ser. Dags för lite rastvila nu då. Vi har väl gått en dryga 2 kilometer. God morgon! God morgon! Nu börjar vi bli redo att lämna från Kourouche. Japp. Ja, vi har haft 3 lugna, sköna nätter här. Ja. Och fick ett par små fina promenader, en hårklipp. Ja, vad mer kan man önska egentligen? Ja, det var alles. Ja. Nu åker vi till Ericeira. Ja. Och hoppas att vi kan ta in på samma campingen som vi bodde på några dagar i mellandagarna där. Mm. Och tänkte att vi ska spendera helgen där för vi har lite roligheter på gång i början på nästa vecka. Just det. Men det får ni se först i nästa film. Det får det bli.
I helgen här så tänker vi ta det lite lugnt. Vi har lite pyssel med husbilen och lite jobb att göra. Ja. Och sen får vi se vad vi hittar på. Det kan komma lite mera från Ericeira i den här filmen innan vi klipper färdigt den. Ja, så ser det ut. Så ser det ut. Och sen får vi ladda lite för att på riktigt börja rulla lite norrut. Lite. Kors och tvärs. Kors och tvärs norrut. Nej, men det är bara att räkna veckor nu. Tiden går jäkla fort alltså. Det gör det. Ja, så nu åker vi. Vi ska, som ni ser här så... Det är glest. Det har tunnats ut en hel del faktiskt. Ja. Och nu ska vi åka bort till hörnan där hon med röda tröjan står och tömma vårat gråvatten. Ja, det där gick ju som planerat, eller inte. Vi åkte till Ericeira på campingen bara för att få reda på att den var stängt. Det är klart vi kunde kanske ha kollat upp det innan, för det stod faktiskt i Park for Night-appen, men vi var ju där i mellandagarna så vi hade ingen tanke på att de stängde någonting under vintern. De visste inte riktigt när de skulle öppna igen heller, så jag vet inte om det var ett planerat stängning eller så, men ja. Vi hade ju också Mafra på våran lista över platser att besöka. En medeltidsstad med ett medeltidsslott som ligger några kilometer ifrån Ericeira. Och det finns 7 platser på parkeringen där som är för husbilar. Så vi åkte dit och knep den sista platsen. Så nu har vi i alla fall en plats för i natt. Sen ska vi såklart ta en tur och titta på den här medeltidsstan och slottet och så. Och sen får vi fundera imorgon på hur vi gör vidare. Ja. Det var ju kul. Ja, det var jättekul. Men så är det här livet. Ja, lite oförutsägbart ibland. Ja då. Men, ja. Men det finns options. Ja, Ja då. vi hittar säkert på någonting. Men det här stod ju oavsett på listan, det blev bara en liten annan ordning än det var Så tänkt. blev det, ja då. Det ska bli intressant att se det här. Ja. Ja. Det finns tömnings- och fyllningsplats här, men ingen ström. Nej, men det har vi under bordet. Det har vi under bordet. Ja. Våran power station. Men vi räknar med att det kommer att vara lugnt och skönt i natt i alla fall. Och det kanske blir 2 nätter i och med att vi ska ut på sightseeing imorgon då. Vi får se. Nu ska vi ta en fika och landa lite i omkastade planerna här, så återkommer vi. God morgon! Maffra på er. Mafra på er. Vi är i Mafra. Vi har övernattat på parkeringen här bakom i natt. Japp, lugnt och skönt. Ja. Och där bakom muren kanske ni kan ana lite tinnar och torn. Där finns det ett medeltidsslott som vi ska gå och titta på nu. Den här platsen vi står på är ju en stor pendlarparkering tror jag. Det är en busstation som ligger där borta. Det går bussar till Lissabon till och med. Sen här bakom finns det ett antal parkeringar för lastbilar. Och här finns det 7 platser för husbilar. Och sen tömning och fyllning där borta. Och slottet ligger ju jättenära och bra. Det var väldigt mycket bilar här igår när vi kom. Och sen verkar det komma en buss och sen försvann allihopa. Och nu idag på lördagen verkar inte folk jobba om man säger så. Och här finns det soptunnor. Och toatömning, gråvattenstömning och sen får man ta vatten mot betalning där borta. Som ni ser här så står det bilar lite överallt, eller husbilar, lite överallt på parkeringen. Det kom bilar ganska sent igår kväll faktiskt. Vi kommer nog att stå här en natt till. Vi ska utforska lite nu och sen ska vi sätta oss och jobba lite när vi kommer tillbaka. Som sagt så var ju campingen i Ericeira stängd och vi har ärenden där på måndag. Ja. Så att vi behöver hänga i området tills dess. Det här är bara några kilometer bort. 6-7 kilometer tror jag. Så är det. Ja, vi knallar bort slottet och sen visar vi mera hur det ser ut där sen.
I ena flygeln på slottet här så verkar det vara något kinesiskt inspirerat gallery stod det. Det verkar vara en utställning mest av olika musikinstrument och så. Vi går väl runt och tittar lite. Här var det gratis att gå in i alla fall. Ja, det var basilikan. Jag fortsätter väl bort här och se om det går att komma in eller ut i slottsträdgården. Eller själva slottet lite mer också. Det är ett kungligt slott det här, står det på skyltarna. Vi ska se om vi kan återkomma med lite mera information när vi hittar det. Här står det Palace på skyltarna. Royal Building of Mafra. Ska vi se om man kan komma in och se lite mer av slottet här då. Och efter slottspromenaden där så blir det lite mat. Här står till på en sallad med lite ägg och tomater, mozzarella. Ja. Ja. Varsin lilla öl, 25er. Jag tog lite kycklingvingar. Sen blir det promenad i Slottsparken när vi har fått i oss lite ny energi. Ja, det smakade bra. Det var fint. Liten lätt lunch sådär. Ja. Så nu är vi på väg bort till Slottsparken här. Jag ser ju en av flyglarna på slottet här till höger och sen verkar det vara en grind här. Ja, här hittar vi en karta direkt. Vi kommer väl in längst ner vid ettan där antar jag. Ja. Så knallar vi väl en sväng. Ska vi gå så där tycker du? Nej. Nej. Ja, vi tar en runda. Här tror vi att det kanske är någon bevattningsanläggning av något slag. Man hinkar upp vatten här. Sen åker vi på muren där. Det är i alla fall brunnen. Och sen har vi motorn.
här på andra sidan. Och det här är mitt emot slottet då. Det kan ligga lite gator och serveringar och så. Men som sagt, vi nöjer oss med slottet och parken idag. Kanske för anledning att komma tillbaka till Mafra vid något annat tillfälle. Titta närmare på stan också. Så nu ska vi gå tillbaka till husbilen och börja göra den här YouTube-filmen. Ta en kopp kaffe. Japp. Ja, så då rundar vi av den här filmen. Det gör vi. Ni gillat gatukonsten i Kouroush, slottet i Mafra, gratis ställena vi har stått med husbilen. Ja. Och så får ni gärna lämna tummen upp. Japp. Kom ihåg att kommentera vad ni tycker om kartor, längd på filmerna och ja, allt annat vad ni vill se eller inte se i våra filmer. Ja, vi jobbar på. Ja, och prenumerera jättegärna på vår kanal. Vi tycker det är så kul att se att kanalen växer. Och det är helt gratis, vet ni. Ja. Ja, Ja, så syns vi i nästa film. det gör vi. Hej då! Ciao!